en kväll då vi hyllar allsången i Sveriges Television. En artist som genom alla år har varit en stor, viktig och älskad del av det här programmet lämnade oss tidigt i våras. Och med en karriär som sträckte sig över 6 decennier. Och med ett hjärta fyllt av så mycket kärlek och omtanke till vem hon än mötte, så var det omöjligt att värja sig och att inte bli berörd av Barbro Lill-Babs Svensson. Det är få kvällar som showkvällar, men det är så kvällar ska vara. Just förtjusningen när man turnerar, att möta ny publik med öppen famn, och utanför där folket promenerar, där affischerar man med ditt namn. Oh, det är få människor som showmänniskor. De ler var de går fram. Tänk att inte alltid gå till dukat bord. Jag vet, det är inga överord. Men jag vill inte byta mot allt guld på jord. För så lever man. Show. Ska människan vara, därför jag vill alltid dela med mig. Dunda, låta, små bekymmer, få dig till att ändra ditt humör. Men den som alltid glad är, har nog andra glädje. Klas Göran, har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbord och väntar, och jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig, Klas Göran? Varför skriver du aldrig till mig? Vid din immigration till Amerika fick jag lov att komma efter till dig. Men det är 15 år sedan som senast du skrev, så nu går jag och börjar vänta på brev. Jag kastar sten mot din vägg, ringt på din dörr, bultat mig trött, och sen har jag försökt telefon. Se min vän att jag kan.
som inte tycker om en hemvävd stillsam tös. Skubbididubidam, är det någon som inte tycker att en tös är fabulös? Skubbididubidam, om hon ej är tjej så illa popp och grodan barn och har dels och tröja och kan dansa rock and roll. Finns det någon som inte tycker om Ja, E, N.